Väderstationen från FieldSense är utrustad med åtta olika sensorer. Den första är vindhastighetssensorn som är placerad på toppen av väderstationen. Sedan har vi solskyddsskölden som innehåller tre olika sensorer. Det är lufttryck, lufttemperatur och luftfuktighet. Och om vi följer kabeln nedför röret når vi marktemperatursensorn. Det här är tratten som gör att regnet når nederbördssensorn. De två sista sensorerna är en kombinerad UV och Lux-sensor. Väderstationen mäter alla åtta sensorer var tionde minut och skickar omedelbart data till ditt konto via den här kombinerade GSM och GPS-modulen. Väderstationen uppdaterar sin plats varje dag, via GPS, så att du alltid kan hitta den. Väderstationen drivs av ett stort batteri som sitter här inne. Den laddas upp av solpanelen här på sidan av väderstationen. Låt oss nu titta på mobilappen. Just nu visas listan över våra väderstationer. Denna vy ger dig en snabb översikt över de senaste väderavläsningarna från alla dina väderstationer. Om vi klickar på en av väderstationerna presenteras den historiska datan för just denna väderstation. Här kan du se all väderinformation som väderstationen någonsin har mätt, sedan den först aktiverades. Om vi klickar på Analys ser vi de olika analyserna som beräknas utifrån väderstationens data. Analyserna hjälper dig att bestämma när den bästa tiden för sådd är, när olika skadedjur är aktiva i dina grödor och i vilka tillväxtstadier dina grödor befinner sig.